tar upp den i din famn så här. Så. Och så kommer du lite närmare. Okay. Har du lust att ta fram dina händer förresten? Vi kan nästan ta dem åt andra hållet. Den kan vi ta ner. Och den håller vi där. Mm. Så ungefär. Titta här nu. Nu har jag med mig 4 stycken kort. Så här. En är märkt. Så här. Så att man ska se den tydligare än de andra. Och din uppgift nu är att du ska hitta det kortet när jag har blandat. Mm. Är du med? Ja. Så att om vi gör så att vi blandar med. Du kan nästan vända på den handen också i kärg. Så gör vi så här. Det är nästan lättare. Så. Så. Nu ska du peka med den handen, vilket du tror det är. Oj! Oj. Där blåser det. På stranden. Att det är en massa sådana här små sandloppor och sånt. Har ni känt? Eller har ni fått myggbett och sånt? Ja, det är det. Jag ser att... Nej. Nej, lägg av. Nu kommer jag blanda dem så här. Nej, vänta förresten. Jag vet inte. Nej, men jag blandar dem bara. Nej, kolla vad det är. Men nu kommer jag blanda dem. Nu kommer jag blanda dem här nu. Och nu ska du hitta det märkta kortet. Vad tror du det är? Jag hann inte göra det.